Okej, jag har sett folk som uppträder med såna där. Om det är tillräckligt hårt här nu så kommer det bli skithäftigt. Brandmästaren kommer att klättra upp fort som tusan, balanserar där uppe och jag knuffar fart. Nej, det är okej. Om du bara håller i stegen kan du göra det. Där och här. Toppen. Du, jag har lagt facklor här borta. Vet du hur de funkar? Har du jonglerat med eld någon gång? Det här kommer att bli skitkul. Jag har lagt en sån här liten fickdrake här borta också. Vadå? Hade de haft dem på medeltiden och vikingatiden hade de använt dem. Okej. Okay. Ja. Håller du i där? Tjena, sitter ni bra här borta? Du har egen vagn. Nej, okej. Jag har någonting i baken, hörru. Oj, förlåt, det var en pappa där under. Ja, då ska vi... Håller du hårt i stegen? Bra. Är det din ljus som står där borta? Ja. Hej, hej. Bak och tillbaka, alla delar, jag lovar. Okej. Okay. Håller du hårt nu då? Bra. Snart. Nu kommer jag. Vilken hal jacka du har. Det här är en hal, farbror. Okay. Eller hans jacka är hal, menar jag. Kan du böja ner huvudet lite? Lite till. Aj! Aj, sluta lukta mig rumpa. Aj! Jesus, vad högt det var. Hjälp! Okej, okay, vänta. Ni skrattar ni, häromdagen fick jag en utan hår. Hålla handen. Men dra inte ner mig. Tack, tack. Och så hålla handen. Det är nu det börjar bli mysigt. Om du släpper andra handen en gång. Ska vi köra? Släpp andra handen. Nu. Jädrans, vad det svajar. Nu hoppas vi att det här kommer att funka. Om det här funkar kommer jag stå här uppe och jonglera med eld. När jag säger till, vill jag att du springer bort, tänder eld på facklorna och börjar jonglera. Nej. Spring bort, tänd eld på facklorna. En liten detalj bara innan du börjar springa. Släpp handen. Vänta, när jag säger till. Okej. Vad heter du, sa du? Ge Sven en applåd! Sven? Är du beredd, Sven? Okej. Okay. Jesus, vilken kamera. Eller är det en kanon? Okej. Okej, okay. Okay, då kör vi. Är du med, Sven? Spring! Hörrni, nu har vi kommit till den här delen av showen när ni ska fråga er varför gör den här idioten så här? Och det är då jag berättar att jag inte bara är en idiot. Jag är en professionell idiot. Allvarligt talat, på vikingatiden så fanns det kungar och det fanns gycklare. Kungarna brukade betala gycklarna. Här i Gudahagen idag har vi ingen kung. Så jag tänkte låta er vara kung för en dag. Yeah. Inte lika roligt längre. Håll kvar dem där borta. Nej, lugn! Men ser du inte vad det brinner? Fasen, brandmästaren. Nej, lugn! Okay. Efter showen så kommer jag hålla fram min hatt i ren gycklartradition. Kom gärna fram och stoppa någonting i hatten om ni tyckte att showen var bra. Inga fler hundar och barn, det har jag fått tillräckligt av. Men bjud gärna killen på en kaffe. Har ni inga pengar, då är det okej. Okay. Det är vad gatuteater handlar om. Då är den här showen en gåva från mig till er. Men å andra sidan betalar inte det min hyra. Okay. Allvarligt talat, kom gärna fram och säg tack. Jag blir så mycket gladare då. Kom lite närmare! Lugn! Du, ska jag så här, du ska få kasta dem där till mig, inte på mig. Här, inte här, särskilt inte här. Kort kast, bra. Lång kast, stryk efteråt. Okej, okay. Kom närmare. Inte för mycket snurr. Här, ja, hepp. Tack, en till. Lugn. Vänta! Jag har glömt säga en sak. Som du kastar till mig kastar jag tillbaks till dig. Ja, hepp. Det gör jag inte alls, jag kastar alla. Ge Sven en applåd. Okej,
Okej, nu tänker jag försöka mig på att jonglera med dem. Ska ni se det? Ja! Ska ni se det? Ja! Så! Nej, okej då, vi gör det på riktigt. Sen blir det eld i brallorna. På svensk! Nej, nej. Nej, på mig. Okej, nu kör vi. Hör ni, ge Sven en applåd. Tack för hjälpen. Till publiken. Till favorittricks. Ljusstaken. Kan ni se ett knäpptricks? Kan ni se ett dumt tricks först? Ska ni se det dumma trixet? Okej, det knäppa menar jag. Barn, lek aldrig med elden. Okej, då ska vi se om vi kan få släck på dem. Sen, gapa. Vill du smaka? Ja. Och så avslutningsvis ska vi stoppa lite eld i brallorna. Ska ni se det här? Kan ni se det här? Ja! Hur jäkla dum tror ni jag är? Okej. Looky, looky, no hands. Den orange. Tack för det. Det här tricket brukar jag kalla för Great Balls on Fire. Se upp den nere, nu kommer han. Hörrni! Tack så mycket, jag ger er själv en applåd för ni är en så fantastisk publik. Kom gärna fram och stoppa någonting i min hatt. Ha en bra dag allihopa.